Var skulle du inte investera i skog någonstans? Ja, den frågan vill vi ställa till Bob Persson idag i dagens Skogen och kapitalet. För han är en av Sveriges seniora och största privata skogsägare. Han är delägare i det familjeägda bolaget Persson Invest och äger 140 000 hektar skog. Välkommen Bob! Tack! Du, som sagt, ni förvaltar 140 000 hektar Persson Invest. När du tittar på skogen idag, vad tycker du är den största risken för skogsägare just nu? Ja, en stor risk tycker jag är att äganderätten är i fara. Aktivister under flagg från olika organisationer verkar åsidosätta äganderätt och den enskilda äganderätten och tycker jag inkräktar på det som borde naturligt vara äganderätten. Vad är det för vilka erfarenheter har du? Nej, men man kan ju ifrågasätta hur klart är det att allemansrätten ger organisationer rätt att gå in och inventera i skogsmark som jag har och som jag driver. Eller som bolaget driver. Och vi kan göra inventeringar inför olika skogsåtgärder, men det verkar ju som kanske Skogsstyrelsen tar större hänsyn till olika aktivisters inventeringar och synpunkter. Har du någon personlig smärtgräns då för det intrång i äganderätten? Ja, alltså jag är orolig för äganderätten. Äganderätten är ju faktiskt grundlagsstadgad och det kan gälla både olika miljöorganisationer som har synpunkter, men det kan också komma till missförstånd, exempelvis att trakthyggesbruk inte är bra både för klimat och mångfald. Där olika yttranden får stå oemotsagda. Jag har sett också exempel på där inventeringar där man hävdar att vissa arter finns aktivt i en avverkningsanmäld skogsmark, så finns det inte färska bevis på det, utan det kan vara mycket, mycket gamla märken efter olika arter. Som skogsägare så känner jag ju skogen bättre, vill jag påstå, än de som tillfälligt går in och inventerar. I vart fall då det är en skogsmark som jag privat äger. Bolagets, den förvaltas ju av våra medarbetare. Det pratas ju, du pratar om aktivism och äganderättsfrågor och sånt där, men någonting annat som också har kommit upp är att man ser potentialen i att nya intäktskällor från skogen. Hur står ni där? En viktig intäktskälla, det är ju att bruka jakt och fiske som är naturligtvis väldigt viktigt. Sen så finns det ju naturligtvis möjligheter kanske till grus och andra uttag. Och sen det nyaste då, där vi är precis mitt uppe i att göra en utvärdering, det är vad gäller eventuella kolkrediter. Och där har jag personligen då bara nu senaste tiden försökt börja lära mig lite mer om det och hur vi eventuellt kan ta vara på den tillväxt vi har som vi inte avverkar. Men personligen så är jag kanske lite tveksam till hur det är möjligt att få intäkter på kolkrediter om du inte i så fall tar bort skog från att aktivt bruka den. Och att aktivt bruka den tycker jag är viktigt både för mig som skogsägare, men även för Sverige som skogsägande nation. Men tror du att det är någonting som Persson Invest kommer att applicera så småningom? Ja, men vi får se. För närvarande har ju vi en väsentligt högre tillväxt än vad vi avverkar. Och då har vi fått en del råd och synpunkter på att den delen skulle kunna paketeras i form av kolkrediter, men vi har inte sett att det är någonting som skulle kunna ge intäkter. Så att det får vi se. Vi är precis i starten på en utvärderingsfas om de här intäkterna.
Men tänk så här då, att om man blickar lite grann bakåt, alltså hela ditt livsinnehav av skog här. Vad vet du om skog idag som du kanske önskar att du hade vetat långt tidigare? Ja, det är väl i så fall... Nej, men det är ju mer hur aktivt det används eller vill användas av olika grupper, och där jag då upplever att äganderätten kanske är i fara och sätts ur spel. Dessutom kan man ju också se på riskerna för att var står vi i rennäringsfrågan exempelvis. Där finns det väl förhoppningar att skogsbolagen och större aktörer kan komma överens med SSR om hur man kan bruka skogen i samförstånd med en rennäring. Men jag känner mig inte helt trygg på att olika enskilda samebyar kommer att acceptera de slutsatserna. Och det är också en sån där fråga som kommer upp. Du låter bekymrad. Ja. Är det så? Är det bekymmersamt? Absolut, tycker jag. Jag tycker det är ett allvarligt läge. Om du skulle investera då i mer skog, säg så nu, vilka områden skulle du inte ge dig på? Går det att säga några rent geografiska områden? Nej, det är väl i så fall i områden som är för långt borta från mig. Alltså skog är för min del i alla fall då kopplat till där man själv kan ha en bra översyn och förvaltning så att säga. Om du då skulle ge råd till en förstagångsköpare som då är mycket yngre än snittet, säger runt den 30-årsåldern där omkring, som det är väldigt viktigt att det blir rätt. Vad skulle du ge för råd? Ja, men grundrådet är väl att man måste fundera på vad vill jag med min skog? Är det en investering som ska ge årlig avkastning eller är det en investering som jag inte behöver avkastning på de närmaste åren? Allt det här kan ju påverkas av vilken åldersfördelning skogen har. Så att man går igenom med kompetenta rådgivare på vad skogen kan ge framgent och vad jag vill med den så att säga. Apropå att gå från en 30-åring till din egen ålder då, generationsskifte, vad står du där? Den privata skogsmark som jag har, den räknar jag med att mina 2 döttrar kommer att överta på ett eller annat sätt. Har de intresset? Ja, men det tror jag. Vilka råd är det du ger till dem då? Du är själv orolig över framtiden? Att aktivt bruka den. Att en aktivt brukad skog, det är det som är bäst det bästa sättet att ta ansvar för den är att aktivt bruka den. Tack Bob Persson från Persson Invest. Tack för att du var med. Och vi går snabbt över till vår samarbetspartner ATL och David Gustafsson. Top of mind från nyhetsvärlden. Jag gissar att det har lite Mellanöstern och kanske lite drivmedel. Är det? Ja, det stämmer bra, Cecilia. Jag var ju inne på det sist. Att vi har ju energikriskänning igen. Lite 2022-vibbar. Och det märks tydligt nu i lantbrukets ekonomi. Varje krona som dieselpriset stiger så stiger lantbrukets totalkostnad med runt 250 miljoner kronor i Sverige. Så att det är kännbart för svenskt lantbruk redan. Vi har ju haft fortsatta uppgångar även på naturgasen som är en viktig råvara i gödselproduktionen. Den har ju också blivit mycket dyrare. Det här 250 miljoner kronor för varje krona på dieseln. Alltså, vilka konsekvenser får det? Det går ju ganska snabbt att öka på ett par kronor. Ja, verkligen. Nu är ju lagren med till exempel gödsel välfyllda, men dieseln behöver man ju fylla på med kontinuerligt, så att det blir väldigt snabbt kännbart. Nu har ju den här konflikten inte pågått så länge än i Mellanöstern, men om det fortsätter så kan det bli väldigt
kostsamt för det svenska både jord- och skogsbruket som är otroligt dieselberoende. Men det här ska ju sägas då att svenskt jordbruk förbrukar runt 250 miljoner liter diesel om året. Så varje krona som priset ökar betyder 250 miljoner kronor i ökade kostnader, enligt Lars-Erik Lundqvist som är näringspolitisk rådgivare på LRF. Så att det kan bli väldigt kännbart det här. Och nu så var det ju också så att i början på den här månaden, alltså i förra veckan, så stoppade ju norska Yara tillfälligt försäljningen av mineralgödsel på grund av de kraftigt stigande naturgaspriserna. Nu har man återupptagit försäljningen igen, men det är också ett tydligt exempel på hur det här påverkar svenskt lantbruk. Det är en tydlig osäkerhetsfaktor just nu, energimarknaden. Sen så går vi över till skogen tänkte jag. Vi ger oss in bland träden igen. Ja. Till Stora Enso. Vi ska trava vidare, pun intended, till en juridisk tvist. För det är faktiskt så att skogsbolaget Stora Enso har förlorat en rättstvist och döms nu att betala nästan 3,3 miljoner kronor i skadestånd och även rättegångskostnader på nästan 800 000 kronor. Vad är det som händer där? Ja, det kan man ju undra. Vad har Stora Enso gjort egentligen? Jo, de har förlorat den här rättstvisten mot travtränaren Troels Andersen. Det är ju lite allittererande. Det var han som stämde Stora Enso. Och varför gjorde han det? Jo, det var ju för att Stora Enso hade avverkat på 9 hektar i travtränaren Troels skog. Och då måste ju virket transporteras bort därifrån och när man gjorde det så orsakade man stora körskador på travtränarens travbana. Fortsatt allittererande där. Det var väldigt blött där. Det var den här blöta vintern 2024-2025 om du minns den. Nu har vi haft en väldigt, väldigt kall vinter. Men för förra vintern blev det ju då. Var ju väldigt blöt, väldigt mild. Så det var skogsmaskinerna som körde sönder dem? Ja, då körde man sönder travbanan. Och det här hände på Troels travbana i Tärnsjö. Allt är på T här. Och det är i Uppland. Stora Enso menar att nej, vi var inte huvudansvariga för transporter. Det var ju underentreprenören. Och man tyckte att 30 000 kronor i ersättning till travtränaren kunde vara rimligt. Men man fick betala bra mycket mer än så då? Istället blev det 3,3 miljoner för tingsrätten höll inte med Stora Enso. Bolaget hade faktiskt ett övergripande ansvar här som någon slags generalentreprenör. Och då har man även ansvar för underentreprenörens arbete. Summan är väl inte så blodig för en jätte som Stora Enso, men det är ju likväl dålig PR för bolaget. Och jag tänker ju att den här tvisten visar på vikten av bra kommunikation mellan skogsbolag och underentreprenörer så att man undviker sånt här. Verkligen, och travtränaren ska i rätten även ha sagt att han var väldigt tydlig med att det var för blött att köra där. Nu får vi se om Stora Enso väljer att överklaga domen till Svea hovrätt helt enkelt. Vad har vi mer då? Vad har vi mer i svepet? Jo, vi håller oss kvar i skogen. Det är ju trots allt en skogspodd. Och Södra säljer sin andel i biodrivmedelsbolaget, var ett långt ord, som heter Sunpine. Så Sunpine, vad gör de? Jo, de producerar råvara till HVO-diesel, förnyelsebar diesel alltså, av tallolja. Det är en restprodukt från skogsindustrin. Och vem säljer de? Vem är det som Södra säljer till? Vem är det som köper deras andel? Jo, det är ett sammanslaget bolag som heter Varoprim som blir ensam ägare nu av Sunpine. Och Varoprim, det är en sammanslagning av det schweiziska energibolaget Varo och det svenska drivmedelsbolaget Prim. De som har en logga med en snäll björn på, som de flesta känner igen, som har kört på motorvägar i Sverige. Finns det några konsekvenser man kan av den här affären då? Ja, man investerade från början 100 miljoner
Och de 100 miljonerna har man med råge fått tillbaka genom utdelningar. Exakt vad man sålde andelen för vill inte vdn Lotta Lyrå dela med sig av till oss. Men det här är ett bolag som omsätter idag i runda slängar 4 miljarder kronor. Och man lämnar nu över till den nya ägaren efter att ha varit med och byggt upp verksamheten ända tillbaka sedan 2008. Och Södra ska fortsätta att leverera tallolja till Sunpine så att de fortsätter sitt samarbete i alla fall. Och investeringen beskrivs som mycket lönsamt för skogsägarkooperativet. Och nu ska man också renodla verksamheten och jobba mer fokuserat, säger vdn. Om det här har någonting att göra med att Södra gjorde en rörelseförlust på 1,3 miljarder kronor på helåret 2025 förtäljer inte historien. Och om Södra är i behov av att snabbt få in kapital, det vet vi inte. Men det vi vet är i alla fall att man säljer sin andel till det här nya sammanslagna energibolaget Varoprim. Då har vi hört det. Tack så mycket. Tack. David. Tack så mycket, David från ATL. Och tack för idag. Och vi är tillbaka nästa vecka. Tack och hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.